här nu. Michael Omo får in den där bollen. Och vilken chans för Rogic mot Besara. Michael Omo. Inlägg Omo och så nick på mål. Det är Tranberg. Omo. Gör det där bra. Kommer det gula kortet upp. Junior. Han är stark där, Omo. Inte många dueller Junior förlorar, men... ...ta sig runt. Lik Dyer, men då är Sebastian Ding där uppe. Undan bollen, upp mot Michael Omo som gör det där synnerligen elegant i första läget. Han lyckas inte sedan. Ring. Fejkar inlägg, blir en kortare variant. Här är Michael Omo. Har spelat mot Besara som skjuter. Omo släpper ut den. Sebastian Ring ut för Michael Omo. Bra inlägg också. Senaste segern kom för Kalmar del 2012. 1-0. Det här kommer Michael Omo. Inlägget kommer här. Och nickas över ribban. Michael Omo försöker hitta ut något Björnqvist. Bra boll. Riktigt bra. Här kommer Bro. Som har Viktor Elm emot sig. Kennedy Bonanike. Och Michael Omo. Inlägget kommer här. Oj! Nahir Besara skarvar bollen över, men det är offside. Omo är förbi. Ja, bra boll in också. Som bara släppt in 5. Det är faktiskt bara AIK i serien som har släppt in färre. Så att en tuff uppgift väntar hemmalaget. Inte minst en... Besara. Omo. Omo med inspel och här två örebroare. Har gjort det riktigt bra. Sebastian Ring skickar bollen mot Michael Omo. Omo klackar bollen mycket, mycket snyggt till Mårtensson. Ring med en lång boll upp mot Michael Omo. Som ska kunna vara först på den där bollen. Omo gör det jättebra. Omo in i straffområdet. Vidare till Michael Omo som sätter in den i mitten. Så försöker han skarva den där mot mål. Igbo Ananike som har haft Michael Omo. Sätter fram den här mot Igbo Ananike. Han tappar balansen och han får inte till det idag. Rogic och Omo. Så är det bra brytet där i... Två åker, det är Rasmus Andersson som är där och sliter. Boaturay, 7-målsskytt. Omo. Här kommer Michael Omo som kan lyfta in bollen. Mycket Örebro-spelare i straffområdet. Här kommer ett läge nu för Nahir Besara! Och vilken räddning han gör! Omo gör det bra som tar sig förbi, spelar in den i mitten. Landar hos Gål. Omo. Omo, den var kort inne, gör det bra. Inspelet är ju... Kontringsmöjlighet för Örebro. Anförd utav Omo. Besara fyller på. Så också gick bara Nike. Omo! Olsson i samarbete. Där ute Lundqvist. Holmén ut till Lundevall. Se om han kan hitta på här när han får lite yta att arbeta med. Omo
Lundvall vinner tillbaka bollen. Besara. Omo. Iguana Nike. Och Jönsson. Och två straffar i den här matchen. Slut på den första halvleken. Upptakten här. Omo. Iguana Nike. Gustafsson får läget. När bollen kommer tillbaka via Örebro mittbacken Heinz Eik. Omo. Som är lyckad mot Binaco. Paulinho har tagit ytan här till vänster. Paulinho är duktig man-man-duellerna. Lugnt. Bordet. Omo satsar mot Iguana Nike. Så får träff. Jansson lyfter upp mot Omo som ohotar. Plockar ner den bollen. Utmanar Solheim igen och kommer förbi norrmannen igen. Passning sen upp mot Köln. Håll koll här inne. Omo. Utmanar Torstenby och sen Solheim igen. Omo firar stora triumfer där inne. Och det är nära på nytt för Örebro. Som håller i. Position där inne och där är Sema också som nickar. Ett varna efter det där avslutet. Väldigt fint arbete av Mike Sema. Här är Omo från andra kanten. Ja, det här gör han bra. Ner mot kortlinjen, spelar in. Titta, där är Sema! I mål! Här för Michael Omo som nickar in bollen mot Kennedy Gvillanike som skjuter över. Oh, vad nära. Nordin Gecic ut mot Michael Omo. Det är bra boll. Omo som utmanar. Han skickar in bollen och här kommer Besara. Och bollen studsar hit och dit och Oscar Pär. Besara. Besara ut mot Michael Omo. Omo. Inlägget kommer här. Kennedy Gvillanike i mål. Och det är ett stort. Sätta fart framåt. Besara här med bollen. Och Michael Omo där ute. In med bollen, här kan det bli farligt, Viktor Sköld. Och här kommer en bombo. Där. Rodojak. Bra gjort av Michael Omo som jobbar bra i defensiven nu. Par överstegare innan han kommer ner mot kortlinjen och lyfter in den här bollen. Det är en bra boll. Mike Sema med en Bissi uppe på bortre. Och det där ska ju vara mål. Men den där är aldrig... Jesic. Lundqvist ligger tätt. Omo vinner första duellen. Simon Olsson. Omo tar sig runt igen. Omo, inlägget är bra och här kommer Besara. Vinter kan nicka bollen riktigt. Lorentzon. Kom den långa bollen från Heinz Eik. Ut till Michael Omo. Titta, fint att ta sig förbi där Omo. Kommer det första möjligheten kanske. I alla fall. Nu då, Omo matar från sin kant. Ja, det gör han väldigt bra gång efter annan. Här är det väl... Nej! Michael Omo. Kommer inlägget igen. Ja, titta, det är ett jättebra inlägg. Och det är bra skott också från Lyckas bryta den där. Trots att Javarsson hade vunnit någon meter på honom. Här går undan. Omo igen. Driva inåt i planen den här gången och blir av med boll. Alex. Sevarsson. Ja, det är fint av Omo. Nu har han en hel planhalva. En halv. Bergs inspel mot Omo. Och här kommer Sköld. Omo utanför. Ja, nära. Och det är nära en. Arnason. Omo. Bra gjort av Omo. Lurar Tinnerholm. Ska det bero ändå kanske få en. Städer. Omo.
Omo, kolla. Han sliter sig loss. Och Omo skjuter utanför. Sundberg, men Omo vinner boll. Giro. Både han och Gero, så faller, spelar sig Östersund ur det här, dribblar in i eget straffområde. Luret där, Omo, när den studsar över Tromberg. Omo ensamt emot tre stycken Sundsvallsspelare. Så missar Vilgen mottagningen. Och här kommer Moon. Det är full galopp. Omo med den fina vändningen lurar ju Björkström fullständigt. Omo. In i mitten. Sevic. Stark i luftrummet. Och här fanns Omo på i position. Och så kommer Hopcat och han är inte offside och kan rulla in ett. Tillsammans med Jönköping Södra. Här kommer Michael Omo och skjuter. Det bra skott. Mycket, mycket bra skott av Michael Omo. Det är de intressanta matcherna när det gäller bottenstriden. Omos boll hittar den fram till Dragan. Ja! Från hans hemland, om han då får upp ögonen för honom och hans bedrifter här i Östersund. Här kommer man igen, hemmalaget, och det är första målet i matchen. Andrew! Här inledningsvis för hemmalaget. Kul också med Satar. Ute på vänstersidan för Atletic. Det där är tjuset av Omo. Hur långt kommer Omo? Han drar en yttersida. Michael Omo. Där, ja, där är Kapsovic. Här är Kapsovic och skjuter. Och dålig rörelse nu i hemmalaget när Vidgren vänder på det mot Michael Omo. Underbar boll igen utav Vidgren. Fint igen av Michael Omo. Får bollen lite för långt ifrån sig. Och nu... Oj, oj, oj. Vad händer här? Nu ger de bort bollen. Det kommer Hopcat i bra läge med vänster och skjuter i mål. Jenny! ...för Östersund när de förlorade borta mot Assyriska senast. Gjorde en väldigt bra andra halvlek där. Ja, titta här. Kan det bli någonting? Ta den på hand. Ställningen. Nu springer han på sin högerbackposition. Och ser det Samuel Magnusson, va? Som Bäckia till Samuel Magnusson. Tillbaka till Bäckia. Ja, så snabb omställning istället för bra här långt. Det kommer säkert fler poäng från den här killen, Michael Omo. Utmanar, stor. Ja, han kommer förbi också och får in bollen och det kan bli 1-0 för Östersund. Och det är Michael Omo. Det verkar dessvärre inte bli bättre, utan de kvarstår de här bildstörningarna och jobbar. Misslyckas med, ja, det kanske var tanken att det skulle vara till Omo där. Omo som nu utmanar stor igen och då får kliva dit med ytterligare en gubbe som är Vecchia och titta på Omo. Han kommer. Så kommer inlägget från stor. Kibi lyfter mot Kapsevic. Ken Sema igen. Två mål i den här matchen nu. Det där är en bra boll. En jättebra boll till Jamie Hopcat. Tabelläge. Gjort det ganska bra. Michael Omo. Lysande spelat.
Ja, försöker att placera in den. Inspel mot Kapcevic igen. Ja, han är också på jakt efter det sjunde. Det passerar. Michael Lomo passerar också. Vad bra spelat Östersund. Där sitter reduceringen. Han hoppar in senast mot Varberg när man vann med 4-1. Och här är det Smajic som finns där inne. På tal om just Smajic. Omo försöker utmana och ta sig in i straffområdet. Det kommer han runt, han gör det. Bra gjort av Omo. Ingen kan ta, han får göra lite vad han vill. Ja, kan de ju faktiskt hyfsa till siffrorna igen. Ja, det är inte om borta. Malmqvist får sträcka ut och ta den också. 5. Och så Hopcat. Och så Dyer igen. Titta nu Dyer, du kan han göra 2-0 och det gör han också. Alex Dyer. Hopcat kan ladda för skott, men... Omo, lite mot Ayers. Här är en fiskkapp. Antonen. Ja, vanligt spelat. Och då får Östersund ett gratis läge. Här kommer Kapcevic. Kapcevic får ett friläge. Strömberg kommer ut och så...